MXPGolf.se. Min namn är Persson och låt oss snacka slaglängd och låt oss snacka om ifall slaglängden idag, för proffsen åtminstone, håller på att döda sporten golf. Vi flyttar på dig, Ben. Men du hjälpte till att göra min poäng om inte annat. Han kanske syns där. Han får med oss synas lite grann. Låt mig förklara lite grann. För ett par dagar sedan, jag spelade in det här på torsdagen, så här i tisdags kom det ut en rapport ifrån USGA och RNA, alltså två av de absolut största organisationerna som helt enkelt styr golfen, om vi säger så, internationellt sett. Och de har under ett drygt års tid, vad jag har förstått, faktiskt kollat in det här med slaglängd och framförallt i slaglängdens utveckling i spelet golf och vad det har för inverkan. Och som ett resultat har det hänt väldigt mycket och det har blivit många reaktioner där ute. Och jag själv började fundera en hel del kring det här. Och för er som har hängt med ett tag vet ni att jag själv har diskuterat det här både när det gäller utrustningen vi använder, jag pratar med andra tränare, andra insatta om det och se vad det är vi tror. För det har ju länge varit med som en diskussionspunkt på sätt och vis när det gäller just golfens utveckling. Att vi slår för långt, vi håller på att ta död på golfen som den ska spelas och allt vad det nu är. Jag har samlat några punkter här som jag tänkte diskutera med er och kanske det viktigaste av alltihop vi ska ta med oss härifrån är ju ifrån själva distance report som det kallas, alltså distansrapporten som kommer, som var över 100 sidor lång. Så hade USGA och RNA tillsammans gått igenom en massa olika undersökningar, allt vad det var på proffsnivå, framförallt när det kommer till golfen, och sett den här tydliga utvecklingen av att golfare slår längre och längre och längre. Den frågan som hela tiden fanns i grunden där var ju naturligtvis, är det här någonting vi ska bry oss om eller är det någonting vi ska låta vara? Och då tycker jag alltid det blir väldigt intressant. Det är ju trots allt de två största organen i golfvärlden som kommer påverka det här. Och vad de tycker kommer naturligtvis påverka oss alla där ute. Men vi ska återigen komma ihåg att det här är på proffs vi har undersökt och vi kommer vidare in på det snart. Om vi ska hårdra det egentligen däremot, så det de säger är att de bekräftar att det är ett problem, eller att de själva ser det som ett problem att vi slår längre och längre och längre, och det är ju ingen nyhet att vi gör, och det är inte heller en nyhet att det är någonting som diskuteras så många proffs för detta spelare och allt vad det nu är. De nämner några tydliga problem, och självklart är det ju att om vi fortsätter slå längre hela tiden kommer banorna behöva byggas ut, det kommer innebära miljöpåverkan. Det strategiska när det kommer till golfen blir ju förändrat. Det handlar om att bara kunna skapa så mycket positiva aspekter av att bomba bollen. Och som de också skriver så är det många banor, klassiska banor, som om den här utvecklingen fortsätter ganska snart kommer vara ospelbara för proffs, eftersom deras utmaningar som finns inte längre kommer att vara aktuella på grund av hur långt vi slår. Och det är ju en rätt stor förändring, det är en rätt stor påverkan. Så vi ska bara egentligen dra ner allt det här och koka ner det. Så de erkänner att det här är ett problem, det är någonting de ska fortsätta titta på. Det kommer inte hända någonting under de närmaste åren, vad jag kan förstå om någonting alls. De vill fortsätta kika på naturligtvis vad det här innebär och vad det skulle kunna finnas för lösningar. Tittar vi sen på andra insatta golfare så har det kommit väldigt mycket reaktioner. Och jag tror vi har två olika camps här så att säga. Och jag själv funderar just nu på vilket av dem jag är i. Vi har de som tycker att vi slår alldeles för långt, det här är ett problem. Vi har de som tycker att låt sporten utvecklas, låt den gå framåt i den på det sättet den faktiskt är. Och jag tror jag håller med båda delar. Ju mer jag tänker på det här så tycker jag vi har en viktig del i att när slaglängden tar bort, och det har vi sett så många gånger med det här laget, statistik och annat, att du har så många strokes gain, alltså du tjänar så mycket slag på, speciellt, på både dam och här sidan, för att du slår långt. Och när det tar bort möjligheten att kunna vara en bolltrollare, alltså att fördelen med att kunna kontrollera bollen, fördelen med att kunna ha ett bra närspel och allt vad det nu är, när allting du tjänar på bara kommer ifrån hur långt du kan slå bollen, det tycker jag låter som en ganska tråkig utveckling, och för att motstå den utvecklingen så måste vi i så fall förlänga banorna. Och det innebär helt plötsligt att vi sätter oss i en situation där troligtvis alla spelare behöver slå mycket längre, och den ökningen har vi ju sett, men alla spelare är ju inte på en Dustin Johnson eller en Brooks Koepka-längd i sina slag. Och därför blir jag så själv splittrad när det gäller det här, för jag tycker de här bolltrollarna, de här klassiska golfarna som verkligen kan få bollen från punkt A till punkt B, det jag själv ser att golfen verkligen går ut på, är viktigt att ha kvar. Det är den typen av spelare som måste belönas. Men jag tror också vi måste vara viktigt att fortsätta utveckla golfen, och att om vi blir bättre på att slå längre, vilket är en del av utrustning, vilket är en del av bollen, klubborna, men också träningen av kroppen, vilket vi kommer in lite grann på alldeles strax, så tycker jag vi måste låta den utvecklingen ske också. Och där har vi en jättesvår poäng tror jag att lösa.
Och jag är rätt säker på att, jag har ingen data framför mig på det, men jag är rätt säker på att om vi tittar på amatörnivå så står det ganska still. Det är proffsen som verkligen triggar längre och längre fram. Då kommer jag ju också tänka på att det är en ganska naturlig utveckling av det, att vi blir bättre och bättre och bättre och utvecklar oss. Och tittar vi på andra sporter som fotboll, hockey, bandy, handboll, allt vad det nu är, så tror jag att jämför vi idag med vad det har varit för 10, 20, 30, 40 år sedan och så vidare, så har sporten utvecklats. På golf märks det kanske på ett annorlunda sätt, och det är där jag blir så splittrad, att vi är ju fortfarande beroende av golfbanan som vi är på, och att skjuta sönder golfbanor, det är inte kul att titta på. Och de egentligen enda lösningarna jag har sett än så länge när det gäller tävlingar, om vi har banor där kanske slaglängden blir ett för stor bonus, det är att göra en bana nästan omöjlig när det kommer till jättehög ruff, jättesnabba genområden, nästan omöjliga genområden. Så att det finns en fin gräns där, och jag vet inte riktigt vart jag är just nu. Det jag däremot också kommer tillbaka till när det gäller att se utvecklingen av golfen är ju att den här utvecklingen är ju återigen den naturliga i min värld, men det vi inte heller ska ta bort är ju att spelarna som slår bollen så här pass långt har gjort ett extremt bra arbete för att ta sig dit. Alltså, de mest långtslående herrarna och damerna i världen har inte bara det naturligt. Det är klart det finns en hel del bakomliggande kanske fysiologiska orsaker som kan hjälpa till, men i grund och botten måste man ju göra jobbet. Det är ju det enda sättet som finns. Titta på en kille som Phil Mickelson som har uttalat sig väldigt negativt om det här alla redan. Han har på något sätt höjt sin egen ballspeed och sin egen klubbhastighet så väldigt mycket bara de senaste åren. Och det gör man inte bara så, utan det är någonting som kräver ett jobb. Och tittar vi på en kille som Koepka, Dustin Johnson, vilka vi än vill välja ut, så kommer deras slaglängd vara ett resultat av bra träning, med och utan golfklubba. Bra förutsättningar såklart, men de har gjort jobbet. Och tittar vi på spelare som kommer upp på college-nivå till exempel, vet vi om att de behöver slå långt, och det kommer innebära att de redan nu tränar på att göra just det. Så mitt sätt att se allt det här, ju mer jag funderar över det, ju mer jag tittar på det, är att jag vet faktiskt inte själv vad jag tycker och vad jag skulle vilja se, och vilken utveckling jag ser det tar i det långa loppet. Det är skönt att höra att det är en fråga som är uppe. Jag tror verkligen vi måste diskutera om igen för att veta vilken väg vi ska ta vägen. För du hör på mig, jag är väldigt splittrad. Jag behöver nog fortsätta att fundera en hel del. Jag förstår att det finns anledning till att vi kanske ska sluta utveckla slaglängder och allt vad det nu är. Men jag förstår också att vi måste respektera att det är den naturliga utveckling som sker. Och jag tycker det är en viktig utveckling som sker. Jag tror vi också kan se en viss värde i publiksporten i det. Men återigen, vi kan inte bara bomba för det dödar så mycket av golfen. En tuff uppgift här. Och jag gjorde den här videon för att jag själv hade tankar och idéer kring det, men det jag verkligen skulle vilja göra är att höra vad just du tycker om golfens utveckling, framförallt på proffsnivå. Återigen, jag har inte träffat golfare på amatörnivå som säger att jag slår bollen alldeles för långt. Utan vi behöver ju oftast på vår nivå, helt enkelt, vi vill slå bollen långt, vi kommer behöva det, och då kanske vi också hamnar i en situation där proffs spelar med en utrustning, en förutsättning, och vi med en annan. Och det tycker jag också är en dålig lösning på problemet spontant just nu. Om jag tänker igenom det kanske det kommer att förändras. Men ja, det är intressant det här. Så jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om det här med slaglängden. Håller du på att döda sporten? Är det en naturlig utveckling? Berätta vad du tycker genom att lämna en kommentar här under. Så länge får jag tacka så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt!